Jajamensan, vi ska hoppa in i Farming Simulator 19 denna måndag. Och vad vi ska hitta på idag, det ska vi fundera på. Jag funderar på att handla lite in och sånt till gården och sånt. Lite fordon och lite hus och sånt. Så det var jag tänkte på. Så vi ska in där och kolla. Så ska vi se vad som funkar och sånt. Nu ska vi se. Jag tänkte, just det, vi måste se hur mycket cash jag har. Det är alltid bra att se. Undrar om jag ska sälja den där rackaren. Jag måste... Det går ju att köpa en ny byggnad om man vill. Jag tycker vi säljer den där rackaren. Ska vi se. Den rackaren säljer vi. Yes. OK. Ska vi se. Då har jag sålt den. Och då fick jag så mycket så det. Då har vi en gård. Vi ska se. Vi ska börja med. Se vad vi ska börja med. Vi köper in en 240. Boom. Yeah. Nu ska vi se. Ja, vi kör så där. Vi ska se vad vi ska ha för färg på den. Vilken färg som är snyggast och sånt. Ja, vi kör på en svart. Och då köper vi den. Boom, boom. Och så har vi köpt den. Sån där. Nu ska vi se. Nu har vi köpt en Volvo. Så tänkte jag att vi boomar till med en... Nu ska vi se. Vi
tar och väntar med den där. Vi ska se. Vad vi ska börja. Vi måste ju köpa in någon snygg sån där. Se vad vi ska ha för. Ja, vi kör så där och så köper vi en fin snygg en sån där. En sån där snygg. Snygg raggarbil in på gården. Vi ska se vad vi ska ha för färg på den. Jag undrar om han ska få vara röd. Nu vet jag inte om det vart. Ah, ja. Så har det varit som två. Vi går till garaget och kollar. Ja, jag tror vi får sälja den vita. Och så sparar vi den röda. Lastbilar och sånt. Vi ska kolla. Ja, lastbilarna får vänta. Tycker jag. Vad är det mer? En gräsklippare behöver vi på gården. Ska vi se. Och vi ska fixa mera. Jag ska se. Vi köper en BMW också. Grön kan man välja. Och den färgen. Och den färgen. Ja, vi kör på en svart. Ja, det där blir bra. Superduper. Och så yes. Oh, ok. Då ska vi till gården. Ja, man kan köra tåg också.
Och så här ser ratten ut. Häftig inredning. Så kör vi hemma till gården. Så, får den stå här och svettas. 2:40. På gården. Som står i garaget. Och... just det, den där måste ju köras sen. Och så genar vi lite här. Och så genar vi lite så. Nu vet jag vart jag som ska sälja de här. Så nu ska vi tjäna lite pengar snart. Så, den får stå här. Just det. För att sälja... ja, innan det då tar vi och... hämtar de andra bilarna.
säljer vi den där. Ja, så sälj. Yes, ok. Nu ska vi baka in finkäran. Så, då har vi den där på gården. Vi ser hur fin den där är invändig. Ja, den var ju inte alls så dum heller. Häftigt. Hulken har jag blivit. Jag har tränat på sistone. Haha. Kör vi BMW. Så ska vi backa igen. Han lite snyggt här bredvid. Fin bil. Så.
Så där, nu ska vi se. Köpte jag en sån där liten. Köpte jag en liten gräsklippare. Har jag råd med det? Ja, vi köper en sån där liten. En sån där. Ja, den får vara i den färgen. Och så by. Och så OK. Och så, så. Hur ska vi runt med den här till gården? Nu går det sakta till gården. Sakta, sakta till gården. Jaha, du får lugna ner där. Det går inte så snabbt, hörru. Du får väl köra om. Aj, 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 aj. Nu sitter jag och kör gräsklippare, så nu får du... Lugna ner den lilla bil. Vet, jag kan inte gasa fortare. Jag kan inte trimma den här, vet du. En liten gräsklippare. Vi ska in och kolla hur. Just det, vi skulle behövt att i kycklingarna och ge dem lite vatten. Men vart gör man det då? Ska vi se. Nu är det frågan vart man ska. Är det här man har vatten eller? Ja, men så borde det nog vara.
Vi ska kolla lite. Vi ska köpa. Ska se. Tror vi får köpa sån. Just det, där har vi vete och jag tror vi tar en sån och då har vi vete åt dem. Och sen har vi in och kolla, vi ska köpa en sån. Vad kan den vara då? Nu ska vi se. Inte där. Ska vi köpa en sån där. Tror vi börjar med den där först. Ja, kör den. Och så ska vi se vart vi ska heda någonstans. Där har vi den. Så ska vi se. Skulle vi haft en sån. Har jag någon? Ja, just det, vi får ta den. Nu håller jag på att fundera. Nu kan jag få att sälja veden här då. Nej, det där måste jag fixa så. Nu.
Nu vart det lite så där, så nu måste vi till sälja den där. Ah. Måste jag sälja den där? Sälj. Yes. OK. Nu ska det väl gå och sälja den där då. Det var ju inte så där snyggt. Nej, det där var ju inte snyggt. Ja, medan jag funderar på det här så... Har ni något tips hur man kan få ner den där? Då kan ni få ta skriva på hur man gör för att få bort den där storkullen. Så skriv till mig. Berätta. Hur man gör. Ska fundera. Så det var allt jag tänkte bjuda på. Hur får man den där kullen att minska? Så ta och skriv till mig. Så... Tycker du om den här vill du prenumerera på min kanal, då trycker du på prenumerera-knappen. Och jag vill ha 100 följare som sitter och kollar på mig. Lite mera. Och tycker du om den här videon, då trycker du upp en tumme upp. Och tycker du inte
lite om den här videon, då trycker du en tumme ner. Eller så kan du följa mig på Instagram på martin.jonsson.31. Så följ mig där. Så boom yeah, säger jag. Så bye bye.